evitar en esta, y hoy dardo, servir cambio a x a darme 3, domelica, somsat, domelica dar, elica med niño menos 2x. O dejar yo, ecojón slesning, sa dar hoy boda led me 2x, varfer de, darfer 2x, negative 2x es mindre en x. Minus 3, minus 3, för att undvika negativa då. Den där är 0, så har vi 3x är lika med 6. Dividera med 3, dividera med 3, så har vi x är lika med 2. Och då kan vi använda den andra, så har vi y är lika med 2 plus 3, alltså x är 2. Jag har använt den här ekvationen, eller funktionen, så har jag y är lika med 5. Så. Svaret på ano då är ju 2 och x är lika med 2 och y är lika med 5. Okej, den nästa. Tar en annan penna. Så de är lika fortfarande, så har vi 2x minus 1 är lika med 5 minus x. Det går att växla naturligtvis, byta plats på dem. Men vi fortsätter med den här. Den här är plus x där, plus x, plus 1 där, plus 1. Den är 0, den där är 0. Så har vi 3x är lika med 6. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi x är lika med 2. Och sen lika där med den första. Sen använder jag den här punkten. Så har jag y är lika med 5 minus 2. Så y är lika med. Så svaret är x är lika med 2, y är lika med 3. Och sen tar jag fram min skärm där så att ni ser och vi ser om vi har gjort rätt. Exit där. Så den första är ju x plus 3. X plus 3. Se till att det x är ju den knappen under alfa-knappen, den röda knappen. Och sen 9 minus 2x. Tror. Där punkten som vi ville veta. Så g sol. F5 och sen F5 igen. 2 och 5. Det var rätt. Okej, exit. Den nästa. Så har vi 2x. Minus 1. Och sen 5 minus x. Så har vi. Draw. Vi ska leta efter den där punkten. G sol och sen g sol igen. F5, F5. Då har vi 2 och 3. Då hade vi gjort det.